halvfarliga inlägg därifrån tidigt på den här andra halvleken. Pinas ytterback till ytterback, så kommer skottet därifrån i mål! Pinas stundar in 1-0! Frisparken från Nahid Besara! Efter 28 minuter är han tvåmålsskytt i det här derbyt. Nahid Besara, Hammarby leder 2-0. Förvisso som Torea i Hammarby här har pratat om att det där är mer framtid än nutid. Nahir Besara höll i skottet. Passar för Dennis Gül som flyttar bollen och smäller in 2-0! Det där var ett avslutet nick. Här också, efter de tidigare buropen här. Han ber om lite attack. Det här är bra. Det är riktigt bra. Hur bra är det? Det är våldsamt bra! Det är ett drömmål ifrån Hammarby! Och Pinas! Ja, vi har efterlyst löpningar. Spelare i Norrköping som är lite i krampkänning. Besara lyfter vidare för Ginares. Ginares i mål! Även Mark Ginares får göra sitt första allsvenska mål. När hårt Djukanovic i det hörnet där målvakten står egentligen. Mm. Det blir Djukanovic, ingen tvekan om det i alla fall. Viktor Djukanovic. 3-0! Viktor Djukanovic bänkad från start. Här är repliken. Jag finns kvar som en stjärnspelare i Bayern. 3-0 Hammarby. Titta på lite byten kanske. Tekke ska dra direkt här ser ut som. Tekke! Ja, den kommer till honom! Tesfalde Tekke! Han måttade in sig i första halvlek, drog den i stolpen. Nu gör han 2-0 till Hammarby. Och mina damer och herrar, Hammarby har gjort mål efter hörna. Ja. För första gången den här säsongen. Ja, riktigt härlig variant. Och med sig bollen Besara på något märkligt sätt och släpper den passningen till Djukanovic. Djukanovic kommer hela vägen fram för att göra 2-0 för Hammarby. Och han gör det! Ett blixtrande samarbete igen mellan Nahir Besara och Viktor Djukanovic leder fram till 2-0 för Hammarby mot Elfsborg. Ja, väldigt bra gjort av Nahir Besara, men här ser vi också Jekbe slår ihop med Djukanovic, med vilket avslut. Hur mycket säljs han för i sommar? Jag upprepar den frågan med tanke på det han visar upp